Och så ska det naturligtvis handla mycket om presidentvalet. Valet om vem som blir Frankrikes nya president står mellan Emmanuel Macron och Marine Le Pen. Detta står klart efter att rösterna räknats i den första valomgången som hölls igår i ett mycket intressant presidentval. Mm. Vi anropar Elisabeth Ferraud, vår utrikeskommentator, som är med oss direkt ifrån Frankrike. Elisabeth, Macron fick 23,9% av rösterna mot Le Pen 21,5. Hur tolkar du det här resultatet i den första valomgången? Ja, det här är ju en sensation att inget av de traditionella partierna finns med i slutomgången. Det är två outsiders, det är Le Pen och det är Macron som var helt okänd för några år sedan och aldrig tidigare i val till ett politiskt ämbete och som står utanför de vanliga partierna. Så att det är någon slags omvälvning på gång i fransk politik på ett sätt. Men samtidigt är vi lite grann tillbaka i det gamla när så att säga andra partier nu hoppar på och stödjer Macron för att stoppa Le Pen. Vi ska gå in på det där lite senare, Elisabeth. Nu är det ju ganska lugnt och stilla bakom dig när Frankrike vaknar. Men hur gick samtalen igår när resultatet blev offentligt? Ja, jag var ju hos Marine Le Pens valvaka här i Hénin-Beaumont som är hennes valdistrikt. Och där var det ju klackarna i taket. De drack champagne och dansade ringdans till långt in på natten. Och är naturligtvis väldigt lättad och glada att Marine Le Pen gick vidare till andra omgången. De hade nog förväntat sig att hon skulle så att säga, komma först och öka sin väljarandel. Det gjorde hon inte. Men de festade väldigt sent kan jag säga. Mm. Elisabeth, i slutet på förra veckan så inträffade ännu ett terrordåd i Frankrike. En polis sköts i döds och två skadades på Champs-Élysées. Hur skulle du säga att det terrordådet har påverkat valet hittills? Ja, det verkar ju som det faktiskt inte har påverkat valet särskilt mycket. Utan de opinionsundersökningar som gjordes innan attentatet, de höll sig ganska väl trots det som hade hänt. Så att terrorn har ju slagit så många gånger i Frankrike och det har inte liksom ruskat om det franska samhället att det hände en gång till. Emmanuel Macron från ingenstans till just nu flest röster. Hur förklarar man det? Mm. Ja, han har ju gjort något som aldrig brukar gå hem i fransk politik, nämligen försöka vara lite så här lagom med förnuftig i mitten. Men det har funkat. Han är en ganska tråkig politiker som vill vara lite både och, både vänster och höger. Men uppenbarligen så har många sett honom som den enda chansen så att säga att stå emot Le Pen och föra Frankrike vidare liksom, i Europa och i världen istället för att välja Marine Le Pens nationalism och isolationism. Mm. Tack så länge, Elisabeth. Vi återkommer till dig om en liten stund.